förhållande upptäcker han. Amir on tour. Det kanske är nya inslaget här i HBK Play 5. Amir upptäcker. Amir upptäcker Halmstad. Det tar typ 2 dagar så du väntar. Vänster? Ja. Kan inte du börja berätta bara om din uppväxt, var du kommer ifrån och ja, men din familj och ja, lite sånt. Född och uppvuxen i Jönköping. I, inte förort, men ligger lite utanför Jönköping, som heter Öxnehaga, som jag har bott där hela livet. Mina föräldrar har jag då sen 2 äldre systrar och en äldre bror. Så du är yngst? Jag är yngst i familjen. Men så bodde jag 3 år i Danmark från jag var 16 till 19 och spelade fotboll där. Så det är väl där jag... Det är då jag inte har bott i Jönköping. Och sen nu i år flyttar jag till Halmstad. Men hur är den flytten att göra som 16-åring till Danmark? Liksom? Det är ju ett helt annat land. Ja, men då var jag efter 9:an så hade jag spelat någon turnering och blev bjuden på provspel ner till en klubb i Danmark. Sen bestämde jag mig i sommaren exakt efter jag hade slutat 9:an att jag ville flytta ner. Och då medbjöd jag ett kontrakt så att det blev ganska naturligt och det var en bra akademi så jag kunde få en bra fotbollsgrund på något sätt. Så jag flyttade ner dit och lärde mig språket ganska fort och gick skolan och gjorde klart gymnasiet där också. Så det är klart det var tufft att lämna vänner och familj och allting när man var 16 år. Men på något sätt har det ändå format mig som människa och gjort att jag kan, att jag mognade vid en väldigt tidig ålder. På ett sätt är man ju fortfarande barn när man är 16 år. Ja, men lite så. Men jag, första året bodde jag på internat. En internatskola som låg tätt till arenan. Så man hade ju ändå människor omkring sig och vuxna människor som hjälpte till hela tiden. Och det hjälpte väl ändå att komma in i språket och i landet lite fortare. Och man skaffade sig vänner ganska fort. Så det sociala blev ju inget problem så. Att man var ensam och liksom ensam i ett land när man är 16 år. Så det gick ganska fort och sen kom man in ganska i laget, alltså man kom in i laget ganska fort där också. Så det... Men vad tycker du var svårast när du kom dit? Det var väl att anpassa sig och lära sig språket och sen visste man att tryggheten hemma var ingen trygghet där liksom. Man hade inte med sig familj och vänner och allting utan på något sätt skulle man börja med något nytt. Så att det är klart det var svårt, men det gick ganska fort. Jag har inte problem med att prata med folk och så, eller ganska blyg, så att det gick ganska fort för mig ändå. Så att man kom in i landet och allting väldigt fort. Vad hände med dig som fotbollsspelare under de 3 åren i Danmark? Vilka egenskaper fick du med dig liksom? Nej, men jag utvecklade väldigt mycket min, alltså det är mycket högre tempo i ungdomsfotbollen i Danmark än vad det är i Sverige. Kände jag ganska tidigt. Så att det var väl mer tempot och allt gick ju lite fortare, så att ta beslut snabbare, att vara ganska klar på vad man vill göra med bollen innan man ens får den. Det jobbar de mycket med. Så att det lärde jag mig, så när man läser allt det där så kommer väl passningsspelet och de andra grejerna in med också. Så att det var väl mest passningsspelet och min förmåga att ta beslut väldigt fort innan jag får bollen. Som jag utvecklade väldigt, väldigt mycket under den tiden och gav mig liksom en fotbollsgrund. Även det taktiska. De pratade väl mycket, det var mycket teori och mycket videon och sånt som jag inte hade så mycket i Sverige. Nej. Jag spelade i Husqvarna då, en division 1-klubb i Jönköping som... Man hade inte samma sätt. Jag hade väldigt bra tränare där också som också kom med en grund liksom, och gjorde mig förberedd på vad som skulle hända i Danmark. Men det är ju en nivå högre än vad det är i Sverige. Så att, Men var det i Husqvarna du började din fotbollskarriär? Eller? Jag började spela i IFK Öxnehaga som ung. Och sen när jag var 12 år flyttade jag till Husqvarna. Och spelade där från jag var 12 till 16. Så var jag med A-laget sista året
när jag var 15 typ. Då var jag med och tränade A-laget alltså permanent och så spelade jag matcher med U19-laget. Mm. Hur gammal var du när du började i Öxamången? Jag var 6 ungefär. 5-6 år. Var det direkt att du ville spela fotboll eller provade du andra idrotter också? Eller nej, alltså jag hade ju vänner omkring mig och min storebror och hans vänner som alltid spelade fotboll och vi hade liksom en fotbollsplan. Jag gick liksom ut från dörren så var det 50 meter så var det en fotbollsplan. Mm. Så det var ganska klart att det var fotboll jag ville hålla på med. Och man såg alltid hur de äldre spelade när man satt vid sidan och det var en kul grej så att jag fastnade väl för fotbollen ganska fort och visste att det var det jag ville göra. Men hade du någon i din närhet som inspirerade dig till att göra det, typ familj eller? Min bror, han var väldigt duktig i fotboll och spelade i landslaget och massa. Så att jag tog väl efter och såg hur hårt han jobbade för att komma dit. Så att det inspirerade mig väldigt mycket och fick mig att jobba ännu hårdare också. Mm. Och han har liksom väglett mig genom min karriär. Sagt på vad jag ska tänka på hela tiden och varit ärlig. Alltså, gör jag en dålig match så berättar han det för mig. Mm. Och gör jag en bra match så berättar han också det för mig. Liksom. Mm. Så att nej, han har betytt väldigt mycket för min fotboll och betyder fortfarande väldigt mycket för min fotboll. Så att jag lyssnar väldigt mycket på honom. Lite som en mentor? Ja, absolut. Så att han vill hjälpa mig mycket med vad jag ska jobba med, vad jag ska tänka på, vad jag kan förbättra och vad jag ska fortsätta göra hela tiden. Mm. Så att på något sätt har det hjälpt mig väldigt mycket och vi sitter väl och analyserar matcher tillsammans och kollar igenom matcher tillsammans och sånt. Så att på det sättet så har han alltid varit ett stöd för mig. Men har det påverkat er relation någonting som syskon liksom att han ändå har varit så pass ärlig mot dig och analyserat matcher tillsammans och hela den biten? Nej, alltså jag skulle nästan säga tvärtom att det har gjort att vi kommit närmare varandra. Mm. Och jag vet ju själv, alltså jag är ju ganska självkritisk människa också. Jag vet om jag har gjort en dålig match. Mm. Så jag vet, kommer jag hem så kommer jag få höra det. Så att han... men det är inte så att han har sågat mig helt och liksom bara fått mig att rasa. Liksom. Han vet någonstans att det är en ny match nästa vecka. Så att vi går in och kollar på vad jag kunde förbättra just i den situationen eller olika situationer. Som gör att man tar med sig det in till nästa match. Så att... Jag ser inte till tidigare, förlåt. Ja, men det påverkar inte oss någonting så, nej, tycker jag inte. Men vad säger han nu om flytten till Halmstad? Nu hoppar vi lite händelserna i förväg, men det är ändå kul liksom att höra hur tankarna gick från ditt håll och vad brorsan säger om steget till Halmstad nu då? Nej, men det var väl efter säsongen. Då kände väl jag, alltså det var ju först och främst jag som tog beslutet att jag kände mig liksom klar med Superettan och Jönköping Södra och så. Du satte oss ner och värderade min säsong och sa nej, men liksom ett bra kliv hade varit allsvenskan nu. Mm. Men jag kommer inte gå till vilken allsvensk klubb som helst för att på något sätt har jag fått spela många matcher under dessa år i Jönköping Södra som gjort att jag har utvecklats hela tiden. Mm. Så för mig handlar det mest om att komma till en klubb där de tror på mig och där jag ser en stor chans till att kunna få spela och kunna fortsätta den utvecklingen fast på en högre nivå. För du hade väl ändå flera klubbar som var intresserade av dig? Ja. Så du hade väl ändå chansen att välja lite? Mm, det fanns lite olika alternativ och liksom intresse och sånt är alltid intresse. Man kommer alltid höra om intresse. Mm. Men när det väl blir konkret, det är då liksom vi sätter oss ner och pratar och sen finns det ju för- och nackdelar med allting. Mm. Och då liksom satte vi oss och jämförde klubbarna och sa liksom så här, och vi kom fram ganska fort till att Halmstad nog hade varit det bästa alternativet för mig. Inte bara sett till fotbollsmässiga men att allt omkring organisationen, man har Simon som hjälper till väldigt mycket och jag har hört väldigt mycket om honom. Mm. Och jag har alltid vetat att nästa kliv i min karriär, om jag ska liksom ta nästa kliv, så är det ju först och främst att kunna spela i Allsvenskan och göra det bra. Mm. Men samtidigt så kunna bygga på sig fysiken och ta det steget med tempo och allting som det är ute i Europa. Och där är ju Simon väldigt klar på vad han vill göra med varje spelare. Mm. Så direkt när jag kom så skannade vi av liksom allting och han sa vad jag behövde jobba med. Och det har vi jobbat med nu i 2-3 veckor och jag märker redan skillnad. Mm. Så att... Ja, det får man ändå säga att det är snabba resultat med honom. Ja, så
nu när man märker att det går så bra redan så tätt in på när man har varit här i 2,5 veckor liksom, och märker att det ger resultat direkt, så finns det inte någonting alltså, att tänka på, utan ute på plan så kör jag mitt, och sen när jag kommer in efter träningen så kör jag med Simon. Så att det känns riktigt bra. Men hur har mottagandet varit från både ledarstab och personal i övrigt och lagkamraterna nu när du... Fantastiskt. Alltså, man kan alltid, det är någonting man alltid tänker på innan man går till en ny klubb. Liksom. Det är en ny klubb, lagkamrater och allt det där. Men ledarstaben har verkligen tagit emot mig och pratat med mig. De vet vilka kvaliteter jag sitter på. Och liksom har varit tydliga med att man... Du är ny, du behöver inte stressa, du har ingenting att bevisa liksom. Och då är det lättare att bara kunna gå ut på fotbollsplanen och göra det man är bra på. Och av spelarna så är det... Allt har liksom bara varit naturligt. Man är en del av laget och nu är det så att man är en del av laget och då tar de in det liksom och i värmen. Och de pratar med en, hjälper en hela tiden och liksom ska de gå och äta lunch efter träningen så frågar de om du vill hänga med. Liksom, så på det sättet har det varit otroligt enkelt att komma in i laget. Och på plan när ni tränar nu och du har ändå fått några minuter i match liksom med grabbarna. Hur känner du att samarbetet är där och hur har de tagit emot dig där? Väldigt bra. Alltså man får ju, gör man något bra så får man höra liksom på träningen och allting. På något man gör mindre bra kanske så är det liksom inget negativt utan det får det igen och försöka göra. Så det är liksom på det igen och bara försöka och göra samma saker igen för att våga misslyckas hela tiden och göra det för till slut kommer man lyckas med det då. Och då får man höra det. Så att, Men känner du att du är en del av laget liksom, tänker jag inte utanför plan utan på plan liksom, att du har blivit en del av maskineriet redan eller absolut, på väg det, men självklart är det en process med relationer och liksom det är ett helt nytt spelsätt och allting så är det vissa situationer jag tänker på liksom på plan liksom, jag är inte riktigt van vid det här, då tar jag det liksom direkt med Joel eller Ante eller Boman eller, som har varit med alltså, ett tag så att då tar jag det direkt med dem på plan och liksom tar in det och det gör det lättare att komma in i spelsättet och skapa relationer med de andra. Så att på det sättet är det mycket, mycket enkelt lag att komma in i. Och vad säger ledarstaben nu om dina första veckor? Har ni haft något uppföljningssamtal redan eller är det något som är kontinuerligt att du hela tiden får veta liksom, att ja, men du är på rätt spår, vi vill att du jobbar så här? Ja men du vet det konstruktiva liksom. Ja alltså vi följer upp hela tiden liksom men de har varit ganska tydliga med att man inte behöver stressa för de visste att jag kom från ett uppehåll där jag inte liksom har spelat matcher eller tränat kollektivt på 2 månader men jag höll igång väldigt bra själv. Så på det sättet var det ingen stress liksom att de sa liksom ta det lugnt bara och kom in i allting först och så bygger vi upp det sakta men säkert liksom. Säsongen är liksom en månad iväg så att så på det sättet har det varit ganska lugnt. Och sen självklart har vi haft där de har visat vissa klipp från matcher och matcher där de har spelat innan från förra året på bra exempel på vad man kan göra i spelsättet sånt. Så på det sättet har det varit enkelt också att ta in saker för man får se det i bild. Alltså det är något annat att prata om det och att utföra det. Men man får liksom se det i bild och en helhetsbild. Då blir det mycket enklare att komma in i spelsättet. Så där har det också varit väldigt skönt att man får se saker och ting direkt så att man kan gå ut och träna på det och tänka på det. Men hur ser det ut nu när ni har, det är en månad kvar till alltså en premiär, drygt en månad kvar. Hur tränar ni nu inför det? Hur kommer ni lägga upp det? Hur kommer det se ut? Nej men nu har vi tränat på ganska hårt. Jag tror vi kommer fortsätta på träna på ganska hårt. För att vi ska vara det maskineriet vi vill vara. Ute på plan och orka liksom mala ner och köra i 90 minuter. Så på det sättet tror jag vi ska fortsätta träna hårt. Och sen trappar man väl ner träningen och belastningen och allting. Ju närmare säsongen kommer. Men då har väl Simon och tränarstaben koll på när man ska ner lite i belastning och träningar. Så att vi kommer väl fortsätta träna på hårt och spela matcher. Och träna på det vi behöver för att komma in i det sista inför säsongen. Men vad har ni liksom som lag för förväntningar på återkomsten i Allsvenskan? Jag tror inte vi har liksom satt oss ner och pratat vad man har förväntningar eller något mål än. Nej.
Men jag mötte ju Halmstad förra året. Mm. Och man vet alltid inför de matcherna så är det... Det kommer bli en jobbig match. Mm. Alltså det är en svår nöt att knäcka. Mm. På det sättet. Man vet att det är ett lag... Alltså redan förra året så tyckte jag de var ett allsvenskt lag i sättet de... Mm. De spelade och sättet de försvarade sig. Liksom. Man kunde möta andra superettalag och hade jättemycket ytor. Men man visste att det behöver gå riktigt fort för att om man ska liksom ta Halmstad på att de är oorganiserade. Mm. Där var de väldigt snabba på att få ihop lagdelarna. Och det är väl liksom skillnaden mellan superettan och allsvenskan. Mm. Att lagdelarna sitter väl ihop mer och man har inte så mycket tid. Så det är den där tycker jag Halmstad var... ett allsvenskt lag. Men förväntningar och mål har vi inte riktigt snackat om i gruppen. Liksom. Men vad känner du själv? Det är klart att vi ska gå ut och vilja vinna varje match. Mm. Liksom en fotbollsmatch, allt kan hända. Och Halmstad, vi ska inte lägga oss ner bara för att vi möter något annat lag. Nej. Som har varit i allsvenska längre. Nej. Utan vi är i allsvenskan för att vi är ett allsvenskt lag. Och då är vi minst lika bra som de vi möter. Så för mig, alltså, kvittar om jag möter Malmö eller om jag möter ett annat lag. Utan jag kommer gå ut och köra och inte visa respekt för någon. Så att... gör ditt bästa, alltid. Ja, självklart. Så att som lag tycker jag att vi ska gå ut och köra. Vi vet vad vi är bra på och vi har våra grunder som vi står på. Mm. Så det kommer väl ta oss väldigt långt. Mm. Men du, jag är lite nyfiken på dig som person mer. Vem är Amir utöver fotbollen? Liksom? Nu har vi ändå börjat lära känna dig på plan. Vi har fått se dig på några matcher. Ja. Och kunnat se dig på träningar och sånt där. Men vem är du annars? Vem är du utanför fotbollen? Ta hög. Väldigt lugn kille skulle jag säga. Som gillar att hänga med vänner och familj. Och det är väl det jag prioriterar mest. Att... Mm. Vara med vänner och familj, för det är liksom där jag känner mig trygg och känner att det där jag gör hemma liksom. Att, om du inte hade spelat fotboll nu, om du inte hade landat där, vad hade du gjort istället? Det var en bra fråga. Den är alltid det, väldigt svår. Ska jag vara helt ärlig så har jag inte tänkt riktigt på det. Nej. Utan, ska jag vänster? Ja. Jag har inte tänkt på det riktigt, utan i mitt huvud var det alltid om jag ska bli fotbollsproffs på något sätt. Det är fotboll som har varit i mitt huvud hela tiden. Mm. Och det kanske man har fått skit för från föräldrarna ibland. Att vad händer ifall det blir skala eller någonting. Ja, då kan jag ju inte bara förlita dig på fotbollen. Men på något sätt har jag ändå bara tänkt fotboll hela tiden. Så, men det kan jag tycka är väldigt häftigt med idrotts... Alltså de som sysslar med idrott överhuvudtaget, att man verkligen har bestämt sig för att nu ska jag göra detta. Liksom, då finns det ingenting som kan stå i min väg. Nej. Men det svåra är väl där, att kroppen är ert instrument. Ja. Vad händer om man skadar sig? Ja, men lite så är det ju. Så det är inte så att jag inte har gått i skolan eller skitit i skolan. Utan det var väldigt viktigt för mig också att göra klart skolan. Även om jag flyttade till Danmark i en tidig ålder så gjorde jag ju klart skolan för att ifall någonting händer. Men i mitt huvud har det alltid varit fotboll. Mm. Och jag har haft vänner omkring mig som bara har spelat fotboll och min bror som spelar fotboll. Så att på det sättet har jag alltid vetat att fotboll liksom är min grej. Mm. Så att, det var en bra fråga, men jag kan tyvärr inte ge dig något svar på det. Vi kanske blir tränare och sen klubbchef någon dag då? Ja, men tränare har jag alltid velat bli på något sätt. Jag tycker det är kul och inspirerande liksom så. Så att någon gång i framtiden kanske man tar en tränarutbildning och börjar på den vägen. Tycker du det är kul att coacha andra, sen typ barn och ungdomar och sånt också? Eller? Jag har ju varit med lite. Jag är ju en vän som tränar ett fotbollslag. Så jag var ju nere i en träning bara för att bara besöka liksom. Mm. Men det slutade med att jag stod och coachade med honom. Så att jag tycker det är väldigt kul, det är klart. Om man har varit igenom den processen själv och man vet vad som krävs. Alltså, med mer erfarenhet efter några år så vet man ju vad som krävs för att ta det lilla steget för man själv har varit med om det. Mm. Så på det sättet så tror jag det kommer vara väldigt inspirerande. Jag tycker det är kul att coacha barn. Liksom, sånt. Mm. Så att, alla fick ju köra utan publik.
förra säsongen. Det var väl Falkenberg och något mer lag som han får en liten publik vid en match. Ja. När de skulle släppa på. Hur mycket saknade du publiken? Väldigt mycket. I början var det mer så här. Första 3-4 matcherna var det. Alltså, man tänkte, man hörde allting. Mm. Liksom, sen man tänkte på vad det är då. Sen blir man ju van, konstigt nog. Sen i slutet av säsongen så hade vi lite supportrar som stod utanför uppe på berget under kvalmatchen och sånt. Mm. Och det var då lite, det väckte att man bara, okej, man kanske saknar dem på riktigt. Så publik saknar väldigt mycket, en del av fotbollen och något svensk elitfotboll står för. Liksom. Mm. Man har väldigt bra supportrar och en kultur där som gör att svensk elitfotboll blir kändare och kändare ut i Europa. Så att det är klart att man saknar publiken på alla arenor runt om i Sverige. Hur tror du det skulle påverka er om det skulle komma publik på den allsvenska premiären? Jag tror det skulle påverkas på ett bra sätt. Det är ju alltid lite extra energi och en extra boost när man hör publiken och man vet att de är där. Så att jag tror inte många har varit ovana vid, utan det har nog höjt oss några extra procent. Det är inte svårare än så. Vad taggad du blev nu.